Startbilen rullar för start om 5 minuter. Startbilen svingar. De 15 ekipagen kommer och har cirka 100 meter kvar till start. Och startbilen den axar och de är iväg. Det är 4 Go Dolphin Simoni som öppnar kvickast. Galopp var i för 7 Magic AF. Galopp även 2 IS Förste. Galopp även 12 Miss Nefertiti. In i första svängen. Så är det nummer 4 Go Dolphin Simoni som har hand om ledningen upp på utsidan 10 Dilemma. 10 Dilemma som tar över ledningen som tredje häst längre ner 3 LZ Asiata. Följer via spåren det gör 6 Art of Destiny mellan nästan 5 Yavapai Point. Ekipagen ska upp för 500 meters passering klockan halvvarvet gör vi till en kilometertid som ligger på 1:10,6. 10 Dilemma upp på utsidan 4 Go Dolphin Simoni som nu tar över. Först häst i andra spår för 5 Yavapai Point som lägger sig utvändigt ledaren som fjärde häst 3 LZ Asiata. Andra ytter längre ner för 6 Art of Destiny. Där invändigt där hittar vi ett Night Delight har 11 intervall på utsidan. Där invändigt som fjärde femte inner Nio Lovisa Burge. Ekipagen upp mot 1000 meters passering. Kylin Blom har hand om ledningen med 4 Go Dolphin Simoni. 5 Yavapai Point finns på utsidan. Varvet klockas sen 13,8. Varvet kvar till mål. Andra ytter längre ner för 6 Art of Destiny. I ledarryggen 10 Dilemma. Det finns 3 LZ Asiata. I andra spår även 11 intervall. 15 Mr. Ben Bishop hittas där bakom som fjärde ytter. Bjuder i sin tur ryggen till 8 Ibiza Bay. Tredje inner för ett Night Delight, där finns Nio Lovisa Burge. Avslutar invändigt gör 13 Claudiub, 14 Begging for More i andra spår. Det är 4 Go Dolphin Simoni som har hand om ledningen. När ekipagen snart har 600 meter kvar till linjen, 5 Yavapai Point finns på utsidan. Lucka skapas ner till konkurrenterna. Det är 11 intervall som tar upp jakten via tredje spår, där invändigt 3 LZ Asiata. Men det är en duo som provar att sticka undan. 4 Go Dolphin Simoni trycker på utsidan, det gör 5 Yavapai Point. Upp då som ny trea, 11 intervall som tar upp jakten. Med bakom 15 Mr. Ben Bishop, en bra bit fram. 4 Go Dolphin Simoni har hand om ledningen, 5 Yavapai Point provar. 11 intervall närmar sig där bakifrån. Har även med sig 15 Mr. Ben Bishop, testar nu i tredje spår i 9 Lovisa Börge. Ekipagen vid upploppsbörjan, 4 Go Dolphin Simoni provar sticka undan. 5 Yavapai Point finns med bakom som tvåa via tredje spår, 11 intervall. Men det är för långt fram, det är Oskar Kjellin Blom som inleder dagen. Han gör det med 4 Go Dolphin Simoni. Diskvalificerad nummer. Då har vi resultat från lopp 1, säng nummer 4. Goldfin Simoni, tränad och körd av Oskar Kjellin Blom, ägd av Lennart Löfven, Byggnads AB Edsbro, uppfödd av Peter Simoni i Polen. Segertid 13,8. Tvåa var nummer 5, Yavapai Point och trea nummer 11, Intervall. Ja, vi börjar dagen med Oskar Kjellin Blom. Han segrar med egen tränare Go Dolphin Simoni. Grattis! Tack så jättemycket! Du, det gick lite väl fort tyckte jag, men vad kände du bakom sulken? Ja, det tyckte jag också, men samtidigt så jag tyckte att det är en hygglig häst, men han löper inte när han går i ryggar, så idag hade jag väntat på det här loppen när det var spårtrappa, bra spår, vi satte på jänkavagn och rök skorna, för jag ville visa att han är ganska mycket bättre än vad många tror.
Vad kan vi säga lite grann om loppet? För du fick bestämma ganska mycket själv. Du tog dig fort till ledningen och sen släppte du och tog över ledningen igen. Ja, det gick lite fort i första sväng så jag ville inte hålla på och bråka för mycket. Och jag tänkte att han borde vilja släppa tillbaka Raun och det gjorde han. Och sen kom Jörgen och då visste jag att det är nog ingen idé att jag pullar upp för mycket. För då kommer han att trycka ännu hårdare. Så att, det var bara att hålla tempot och på bort det långt trodde jag att det skulle bli långt till mål. Men i sista sväng så då hade jag starkast. Och emot upploppet, var det lugnt? Ja, det var det. Även om han stannar kanske lite i sin ensamhet. Men 13-8 är full väg i den här klassen, det är väl rätt bra. Stort så grattis. Tack så mycket. Oskar Kjellinblom inleder dagen med egen tränat Go Dolphin Simoni. Congratulations and celebrations. Well, I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and content? Då kan vi ta spelsiffror. Lopp 1 från ATG. Vi har oddset på nummer 4. Goldfin Simoni. 3,38. Plats 1,41. 2 nummer 5. Java Pine Point. 1,76. Och 3 nummer 11. Intervall. 3,52.